Hallå allihopa, där är Jonte på Pornomaster, och igår var det ju julafton och då fick jag en massa grejer och nu har jag varit och köpt nästan lika mycket till. Så jag har ett trippelpaket här med Hogwild Rhino Batspin och Cobra Kadabra. Batspin och Cobra Kadabra är från V3. Sen Trailblazer och Fizzy Frenzy Popfizz. Sen tre fällor här, en jord, eld och vatten. Så jag ska göra en unboxing på alla de här, men vi börjar med det här trippelpaketet. Så resten kommer i separata videos. Så, stänger undan dem så länge. Så, här har vi det. Så har vi. Det är lite konstigt här, ser jag. Så. Så blir bra. Som sagt, här har vi det här trippelpaketet med som sagt Hogwild Rhino, Serie 2 Rhino, Batspin, ny Dödscore Skylander, amazing verkligen, och Cobra Kadabra, ny Magikore Skylander. Så baksidan här, så har vi Hogwild Rhino i spelet, väldigt cool, Batspin i spelet, väldigt cool också, Cobra Kadabra i spelet, väldigt cool här med. Så har vi några andra här i Eld Döds Magi och vatten. Så eld, kaboom, trailblazer, torch och small fry. Döds shortcut som jag inte kan vänta på. Funny bone som jag har gjort en unboxing på. Och batspin som jag har här. Och ice small. Sen magi, enigma som jag inte kan vänta på. Deja vu som jag har gjort en unboxing på. Fizzy frenzy popfizz som jag ska göra en unboxing på. Och mini genie som jag har gjort en unboxing på. Sen till slut vatten, lobster, tidal wave, gillgrunt, flipwreck och gillrunt. Så vi tar öppna den här tycker jag. Sådär. Så. Så beskrivning, det tråkigaste som finns, men med Skylanders. Så vi tar ut korten och klistermärkena först. Okej, så har vi Batspin och Cobra Kadabra. Så, tar vi ut gubbarna. Okej, Hogwild Rhino är väldigt stor och väldigt awesome också. Batspin har jag väntat på väldigt länge. Definitivt en av mina favoritdöds Skylanders. Oh my. En Cobra Kadabra. Många min favorit bland de vanliga Skylanders i Trap Team. Otroligt awesome här med. Så vi tar en titt på själva gubbarna alldeles strax. Först har vi korten och klistermärken. Då vi har Hogwild Rhinos klistermärke. Batspins listemärke och Cobra Kadabras listemärke. Så har vi korten. Jag tog till vägen där. Och Wild Rhinos kort. Väldigt awesome artbild. 130 attack, 150 svar. Det var bra. 50 snabbt, 50 lycka. Ganska bra. Batspin. Otroligt amazing artbild. 200 attack. Oj, oj, oj. Shit. Det var bra. 60 försvar, 80 snabbhet, 40 lycka. Väldigt bra i attack, men sen resten var inte så jättebra. Men, ja. Cobra Kadabra, otroligt awesome artbild han med. Har han också med. 60 attack, 120 försvar, 70 snabbhet, 130 lycka. Och som vanligt på alla korten, Skylanders Trap Team-loggan på baksidan. Så nu tar vi en titt på gubbarna. Vi börjar med Hogwild Rhino. Så, väldigt awesome verkligen, Serie 2 Rhino.
riktigt cool. Stor jätte, han är på en jättestor motorcykel. Pyttelitet framhjul och sen ett gigantiskt bakhjul här. Sen motorn där, så väldigt snygg. Väldigt snygg, snyggt gjort. Det enda jag tycker är lite dåligt är att de borde gjort hans hornet här lite mer rött. Och inte så här. Det är lite för gult tycker jag, men kanske bara jag. Så, väldigt cool. Batspin. Awesome, verkligen. Älskar hennes tornado här. Hennes genomskinliga tornado. När jag först såg Batspin, jag visste inte hennes namn då eller någonting. Men så trodde jag att det var serie 3 Hex. Men nej, så var det inte. Awesome staver med fladdermöss också. Batspin, väldigt cool. Tjejskalender. Cobra Kadabra, sist. Holy. Oh my god. Awesome. Så, här är en, typ, ja, som ni har på namnet, en kobra eller något. Spelar på en flöjt. Och kom ut ur en sån här korg. Så, han är väldigt snygg detalj, snyggt detaljerad, verkligen. Jag älskar att den här röken runt om korgen är genomskinlig. Korgen är snyggt detaljerad med och sen. Ja, Cobra Kadabra, en awesome magiskyland, verkligen, som sagt. Förmodligen min favorit av de nya i Trap Team. Så det var min unboxing på Wild Rhino, Cobra, jag vill säga Batspin och Cobra Kadabra till Skylanders Trap Team. Tack så mycket för att ni tittade. Gilla, kommentera och prenumerera, så ses vi i nästa video. Och då tänkte jag göra en unboxing på Trailblazer. Så det kommer i nästa video. Ha det gött tills vi ses nästa gång. Hej!